Om du har en Magellan GC och vill ladda den med många cacher på en gång, så är ett sätt att göra det att skapa en pocket query. Det är lite mäckigt första gången, men det är väldigt smart och praktiskt, för då kan du göra en hemskt specificerad sökning på exakt vad du vill ha för typ av cacher. För att kunna göra det här så behöver du lite olika saker. Du behöver vara premiummedlem på geocaching.com. Och det kan ju kännas lite surt att behöva lägga pengar på att bli premiummedlem när du redan har lagt en massa pengar på en GPS. Men förutom att du får möjlighet att skapa pocket queries så kan man dessutom som premiummedlem ladda hem även beskrivningar och hintar. Och det är ju väldigt bra att ha i sin GPS. Och Magellan GC har stöd för det. Och sen så behöver du ett program och jag brukar använda programmet Vantage Point. Det är ett program som förmodligen fanns med på CD-skivan du fick med din GPS. Men om du inte har fått det så hittar du det för nedladdning gratis på Magellans webbsida. Det är bara att söka på Vantage Point. Men nu ska vi sätta igång. Och då är det alltså två steg jag ska göra. Det första jag ska göra är att jag på geocaching.com ska skapa en så kallad pocket query. Och en pocket query, det är en specialiserad sökning som jag sen kan ladda hem som fil. För att skapa min pocket query så behöver jag ha någonting att utgå ifrån som jag har som centrum i min sökning. Och jag brukar tycka det är enklast att utgå från en cache och sen så låter jag pocket queryn söka alla cacher som ligger runt omkring den cachen. Och för att hitta den där första cachen eller dess GC-kod så går jag in på den vanliga sök och göm. För där kan jag söka på en ort. Och sen kan jag välja att jag vill se den orten på kartan. Och när jag nu har fått upp den här orten, Hässlehåla valde jag. Här har jag redan hittat några cacher, men det gör ingenting för jag ska göra fler inställningar sen. Men då tar jag och väljer bara en som ligger i centrum av orten. Och sen så tar jag och kopierar den här GC-koden. Så markerar den, högerklickar och kopierar den GC-koden. Så att jag har någonting att utgå från i sökningen. Och sen går jag tillbaka till geocaching.com. Och då går jag in på Pocket Queries. Och när jag har kommit in här så klickar jag på Create a new query. Jag ger den ett namn och jag har fått för mig att man inte ska använda O, E, Ö. Det kanske man visst kan göra, men jag gör inte det. Så jag kallar den för Hässlehåla. Och sen så kan jag välja vilken dag jag vill få min pocket query och då får jag kolla här vad det är för dag på servern. Det är lördag och då tar jag och väljer att jag vill ha den på lördag, alltså idag. Och sen väljer jag att efter att den har kört så ska den raderas. Man kan skapa en pocket query utan att bocka för en dag, men då går den inte att ladda hem. Men man kan göra det ändå för att förhandsgranska resultatet. Och själva vitsen med att skapa en utan att välja dag, det är att då kan man få se vad det blir för någonting innan man väljer att bocka i en dag och köra den på riktigt. Det finns nämligen en begränsning som säger att man bara får köra 5 per dag, så att när man testar så kan man prova flera gånger och så köra utan att bocka i dag tills man vet precis vad man vill ha för inställningar. Sen får jag välja hur många cacher jag vill ha och 500 är alldeles för mycket för Hässleholm. Jag tar och sätter 100. Nej, jag tar och sätter 50. Och sen kan jag då välja precis. Här kan jag, står den inställd på av alla sorter, men om jag vill så kan jag välja att jag vill bara ha vissa typer av cacher. Till exempel bara traditionella och multi, eller vad jag nu föredrar. Men jag låter den stå på alla sorter. Jag kan välja vilken typ av container jag vill ha. Och sen så kommer en ruta som jag brukar ofta använda. Och då bokar jag för att jag vill bara ha sådana som jag inte har loggat förut. Och jag vill bara ha sådana som är enabled, alltså som är tillgängliga. Och här nere så kan jag välja svårighetsgrad och terränggrad. Och då vill jag faktiskt bara ha dem som har terräng som är mindre eller samma än 4, för terrängfemmor klarar inte jag. Och sen så här nere så kan jag välja vad jag vill utgå ifrån som startpunkt. Och här tar jag och klistrar in den där GC-koden som jag nyss kopierade. Så då har jag valt att centrala Hässleholm med min utgångspunkt genom att sätta ett waypoint name där. Och upp till 10 mil runt Hässleholm blir bra. Och sen kan jag också bocka för en massa andra saker här, till exempel att jag vill ha särskilda attribut eller inte vill ha vissa attribut. Och sen brukar jag bocka för att jag vill ha med pocket query-namnet i
nedladdningsfilen. Och sen klickar jag på Submit. Och då får jag genast den här förhandsgranskningen. Den hade jag fått även om jag inte hade bakat för en dag. Men jag kan ta och klicka på den och så kan jag se att jag har fått en lista på 50 cacher som jag inte har loggat ännu. Men om jag tar och går tillbaka till Pocket Queries så ser jag här att den är skapad men den finns ännu inte redo för nedladdning. Så nu kan jag behöva vänta en stund tills den här är klar för nedladdning. Ibland går det jättesnabbt och ibland så tar det en liten stund. Så jag tar och pausar min inspelning och väntar på att den ska bli klar. Och den här gången tog det faktiskt bara ungefär en minut. Och när jag har laddat om sidan så ser jag att nu så finns det för Pocket Queries Ready for Download. Så finns min hasselhåla. Och då kan jag naturligtvis ladda hem den här. Men nu finns det ett ännu enklare och smidigare sätt att göra. Och det är via Vantage Point. Jag tar och växlar till Vantage Point. Och jag har nu pluggat in och anslutit min GPS. Och när jag kommer in i Vantage Point så väljer jag Geocache Pocket Queries. Och så får jag logga in på geocaching.com. Och där har jag min nya Pocket Query, hässlehåla. Jag tar och bockar för den och så klickar jag OK. Och nu laddas den ner till min dator. Än så länge inte till GPSen utan det ska jag göra om en liten stund. Men nu är det klart och här ligger Hässleholm och här ligger alla cacherna snyggt och prydligt placerade. Vi kan ta och zooma in lite grann. Om vi vill. Så, här är alla cacherna. Och nu är då det sista steget i Vantage Point, det är att jag då ska skicka dem till GPSen. Och det gör jag med den här knappen, överför från datorn till min GPS. Och då får jag välja vad som ska föras över. Nu hade jag fler Pocket Queries inladdade på datorn redan så att då väljer jag att jag vill uppdatera rubbet här. Alla 249 geocacherna och 26 vägpunkterna. Okej? Och nu laddar den även över bilder som finns i de här beskrivningarna. Och nu var den klar och jag kan ge mig ut och leta geocacher i Hässleholm ifall jag skulle vilja. Och det var allt, men en liten snabbare fris då. Börja med att gå till geocaching.com och välj Pocket Queries och sen Create a new query. Och så fyll i formuläret där och kom ihåg att för att den ska gå och ladda ner så måste du också välja en dag som du vill ladda ner den på. Och sen är de tillgängliga i en vecka efter det. När du har skapat den så får du kolla på dina Pocket Queries att den finns redo för download. Och sen hoppar du in i Vantage Point, väljer Geocache Pocket Queries, loggar in, laddar hem den till datorn och när den är hemladdad till datorn så använder du knappen överför från dator till GPS för att ladda in den i din GPS. Och sen är det klart. Enkelt och smidigt och snabbt har man massor av cacher att leta efter.